Hej och varmt välkomna hit idag till dagens fantastiska visning. Mitt namn är Moa Kvist och jag jobbar här som mäklare på underbara solkusten här i Spanien. Och idag så ska jag visa er en fantastisk hörnlägenhet i ett område som heter Reserva de Ligueron. Och det ligger i strax i utkanten av Fuengirola. Och ett väldigt säkert område där vi har vakter som cirkulerar. Vi har också ett tåg som går upp till det femstjärniga lyxhotellet som har spa och gym. Och så tar även bussen dig ner till stranden och den fantastiska strandpromenaden. Och här i lägenheten så har vi 3 stycken sovrum. Vi har 2 badrum, havsutsikt och sen så har vi 80 kvadratmeter terrass. Helt underbart. Och sen precis framför oss så har vi då en pool som är till för endast de här 10 bostäderna i det här blocket. Nu tycker jag att det har blivit hög tid att titta på bostaden. Ja, men varmt välkommen in. Vi går och startar direkt i det här fantastiska öppna vardagsrummet och köket. Man har de här glasdörrarna som så fint ringar in hela rummet och ger oss så mycket naturligt ljus. Och precis här utanför med direkt access så har vi den här terrassen som ligger i hörnet och slingrar sig hela vägen runt med både havsutsikt, vi har en jacuzzi och sol hela dagen. Tillbaka in igen och jag tänker nu visa er the master bedroom, så huvudsovrummet med havsutsikt och eget en suite badrum. Precis utanför så finner vi det här badrummet med dusch som de andra 2 sovrummen delar på. Och båda de här sovrummen har inbyggda garderober och ett av dem, alltså det här sista här som jag visar, har också direkt utgång till terrassen. Nu tycker jag att vi åker ner en våning. Och så kommer vi hitta de här 2 garageplatserna och det här förrådet som båda ingår i köpet. Tack för att ni har tittat på den här videovisningen. Jag hoppas att vi ses väldigt snart på Costa del Sol.